Idag ska vi spela Doors här i Roblox igen. Så jag ska gå in i den här hissen. Så idag ska vi komma ganska långt, ni vet. Så vi får se ifall vi kommer någonstans. Jag får inte videon på slut, för den brukar ta slut på några minuter. Men i alla fall... Men jag tänker att jag ska spela Doors, ni vet, mitt favoritspel, och Rainbow Friends of Smith och Gordon Standard. Men jag köper ingenting för att spara mina pengar, alltså ni vet, man vill ha mycket pengar för att kunna köpa något. Men alltså, jag är ledsen för att jag missade Doors Super Hard Mode, för jag tyckte det var lite inte jätteroligt. Sen när jag skulle testa på det med min vänner Noah, jag måste vara vänner, vet du. Jag har ju sagt i en video, men när jag väl tänkte testa på det, då försvann det, utan jag kan inte spela, jag är jätteledsen för det. Och... jag vet inte 17 ifall jag kan klara Doors här, men jag vet inte hur. Jag tror det skulle komma, för det lät, det var säkert ingenting. 6. Ja, jag är faktiskt ganska rädd nu när jag spelar, men det är bra. Och jag kommer nog sluta vid figur, för jag kan inte ens kolla den på figuren, ni vet, figuren där konstiga äckliga monstret. Eller där var inte äckliga, den vet. Ta alla guld, allt guld, inte alla guld. Jag får mycket pengar av det här. Fast det här som inte blir att det är då Super Hard Mode, då kommer inte ta för mycket pengar. Jag är ganska spänd och ganska rädd, och allting på samma gång. Och jag vet inte. Jag ska kolla här, finns det något där? Guld. Ja, det jag är ute efter, det är guld just nu. Och ifall jag inte kommer till figur, då får jag nästan ta med mig några personer som vill spela med mig. Minst upp till 4. Om jag vill. Vi är på... Ja, nej. Det där var nära nu. Jag såg åt det här hållet. Egentligen så visste jag att det var typ 2 dörrar, men jag känner mig ganska inte, så jag känner mig ganska rädd just nu, eller jätterädd, för att jag har inte spelat Doors på tagen, eller tagen, jag tänkte bara sådär, men nästa gång ska jag nog göra en video med mina vänner, kanske inte alla mina vänner, fast för att kommer oss. Tror jag nog inte. Det öppnar inte blinket sen så.